Skepp ohoj, alla stekhälls lovers. Välkomna till ännu ett fantastiskt avsnitt med mig, Kapten Mat. Idag så ska jag laga den här härliga pubrätten Bookmakers Toast. Och jag ska ta er med steg för steg hur jag lagar den ute på min stekhäll här vid Villa Capri. Så vi kör igång en Bookmakers Toast. Det jag börjar med, det är oxfilé. Jag har en mittbit och jag har 500 gram. Så här brukar jag göra när jag steker kött på hällen, så brukar jag massera in köttet i olja. Och sen är det salt och vit eller svartpeppar är det. Brödet skär jag i stora fina skivor. Ta något riktigt gott bröd som ni har. En väldigt viktig ingrediens i en Bookmakers Toast är riven pepparrot. Och denna stöt river jag. Vi ska även ha tomater, stekta tomater på den här toasten. Och de skär jag i ganska tjocka skivor. Sen har vi en majonnäs som vi ska bre på toasten också i grunden. Och här har jag gjort en helt vanlig majonnäs. Det jag kommer att tillsätta den ytterligare, det är en honungsdijon. Dels så får jag den här härliga dijonsmaken som jag vill ha, som är lite åt pepparrotshållet. Men sen så vill jag också ha lite sött, den är söta. Så jag sätter i ganska så mycket där, kanske en matsked. Lite drygt. Och så rör jag runt detta. Svartpeppar är den också. Nu har vi förberett allting. Nu är det bara att köra igång. Jag lägger på brödet. Sen när de är ganska tunna, det är ju ingen riktigt tornedå tjocklek på dem. Jag lägger upp dem där. Inte steka för länge givetvis. Får de ligga och vila lite. Och direkt efter det använda den goda köttsaften som finns där. I med tomaterna. Salt och peppar. Vanligt när man beställer en Bookmakers Toast på krogen eller i pubben, så är det ofta på ryggbiff. Jag tycker egentligen inte om ryggbiff som styckningsdetalj. Jag har väldigt svårt att lyckas med det i varje fall. Jag upplever den alltid som att den blir torr. Det är säkert många som klarar av den, men jag föredrar oxfilén till en Bookmakers Toast. Med mer salt och peppar. Häller över lite oxfond. Dresserar dem i det. Sen har köttet vilat något. Och att det vilar, det är ju bara för att man kan ju inte skära upp det direkt och släpper ju köttsaften i det. Så blir det torrt och tråkigt.
Och nu, äntligen, dags för uppläggning. Ta brödet där. På med våran Dijon mayo. Ganska rikligt ska det vara. Sen på med en sallad. Så är det på med tomaterna. Och på oxfilén sen sätter pepparrot. Rikligt med pepparrot. Det gör man ett litet hål i mitten där. Och så lägger man över äggulan där. Och sedan självklart på med lite ytterligare svartpeppar. Och mina vänner, vad dricker man till en bookmakers toast tror ni? Jo, en Guinness extra stout givetvis. Och det här, mina vänner, det här är pubmat när den är som bäst och godast. En riktigt mättande, härlig toast som man passar ypperligt att äta ute i naturen. Kanske på sportlovet, skicka med rätta till ungarna. De kommer att älska er, så är det. En bookmakers toast. Bon appetito. Skål!